händer ganska mycket hos oss. Vi är på en resa med vår digital workplace, den digitala arbetsplatsen. För 2 år sedan när jag började så var vi hopplöst efter teknikmässigt, men också från ett slutanvändarperspektiv. Och under de här första 2 åren så har vi gjort massor med förbättringar, men vi har väldigt mycket kvar framför oss. Vad har ni gjort? Vi har börjat med en 365-resa, flytta allting från on-prem upp till Microsoft 365, som alla andra företag mer eller mindre har gjort, som har satsat på det spåret. Och sedan har vi dessutom bytt vår outsourcing-leverantör för Digital Workplace. Så de 2 stora resorna började väl den större resan med. En stor resa, hör jag. En lång resa. Så. Vad är mest aktuellt just nu, skulle du säga? Just nu är det väl att försöka också tänka på det här nya livet efter covid. Livet med det hybrida arbetssättet, det hybrida kontoret. Och om man då redan är i molnet med Teams och annat och alla är vana att sitta hemma och jobba med varandra remote, så är det ju inte så längre. För nu är ju faktiskt ibland hälften av arbetsstyrkan på kontoret, ofta lite mindre. Så man måste ju få hybrida möten att fungera. Det är väldigt stort just nu. Och hur lyckas ni med det här? Har ni något, liksom, finns det någon smart lösning på det? Ja, det många har ju den utmaningen, menar jag. Ja, det vi har gjort och gör är ju sedan länge nu, nästan 1 års tid, så påbörjade vi en mindre resa. Och den resan handlar just om att utrusta våra mötesrum med Microsoft Teams Rooms, som är Microsofts lösning på att faktiskt det hybrida mötet ska vara helt optimalt för både de som är i rummet och de som är remote. Så där satsar vi väldigt mycket just nu och modernisera lite mer rum för rum. Det är inte så att vi bygger om allting direkt, men vi tar det stegvis och det är väldigt uppskattat av slutanvändarna. Så Teams Rooms innebär att man ska kunna använda andra leverantörers hårdvara, men med Microsoft Teams? Ja, exakt så. För Microsoft står för mjukvaran och de certifierar olika hårdvarutillverkares lösningar. Och du kan mixa om du vill, men du kan också välja att gå på ett brand om du bara vill. Men vi har lite mixade lösningar där och det här gör ju någonstans att precis som allting annat som är evergreen från Microsoft, så är även deras mötesrumslösningar också evergreen ihop med de här tillverkarna. Så det är ett helt ekosystem. Okej. Och framåt då? Du har varit på Delaval i 2 år. Hur tror du att ni ser ut 2 år framåt? En av de kanske största utmaningarna vi har på Delaval, vårt headquarter ligger i Tumba, söder om Stockholm. Det är ett väldigt rent och snyggt kontor, men det är fortfarande ett 70-80-talskontor med långa korridorer och mycket egna rum. Vissa ytor är moderna, vissa mötesrum är moderna. Men vi ska bygga om hela vårt headquarter till ett modernt, funktionsbaserat, activity-based office. Och det vi testar nu med tekniken som jag berättade om nyss, det går hand i hand med att faktiskt göra den här stora ombyggnationen. Så om 1 till 2 år från nu så kommer Delavals headquarter vara väldigt modernt, väldigt attraktivt och vi som medarbetare kommer vilja vara där. Både för att träffas eller för att samarbeta eller skapa innovativa lösningar. Okej, tack så mycket. Tack.